Den här programserien spelades in när världen var lite av en annan. En värld där vi flög till USA, kramade främlingar och delade en burkläsk utan att någon höjde på ögonbrynet. Du lyssnar på Preach, en produktion från UR. Ja, jag ska ju dra på den här resan till USA. Ja, just det. Ja, det är ju imorgon. Det är imorgon. Hur känns det? Ja, nervöst. Jag som är nervös heter Linda Ulfhjelm. Jag är 24 år, skådespelar lite, håller på lite med humor. Men just nu känner jag mig helt jävla vilsen. Jag är rädd för döden, livet och framför allt vad folk ska tycka om mig. Jag har vaknat upp varje morgon och håller på att skita ner mig. Alltså på riktigt, sån jävla nervös mage. Helt sjukt. Ja, men det är inte konstigt. Det är en stor grej ändå att göra liksom. Det här är min syster. Hon har inte alls lika stort behov som mig att bli älskad av alla. Du så känner mig. Vad tror du jag är nervös över? Vad folk kommer tycka om dig. Ja. Ja. Du lyssnar på Preach, ett program om sökande med mig, Linda Ulfhjelm. Tänker att jag ska vara en kameleont, att jag inte ska vara ogillad av någon. Nej, men då måste du ju så ha 1000 miljoner olika personligheter om du ska bli av alla liksom. Det är någonting du måste komma till insikt. Att det, liksom, det funkar inte att tänka så. Nej, det ska i alla fall bli spännande att få göra. Det blir liksom en utmaning och upplevelse och du kommer ju lära dig mycket, hoppas vi. Imorgon åker jag till Los Angeles. Målet med resan är att lära mig mer om tro. Jag har rätt mycket ångest skulle jag säga och tycker livet i allmänhet är, skitknepigt. Att vara människa är fan svårt. Religion är ju någon form av svar på alla de stora frågorna som rör livet och döden. Därför känner jag mig nyfiken på människor som har en tro. Har de kanske hittat ett sätt att leva med de här gnagande frågorna? Kan det finnas svar i det andliga som jag inte får av en psykolog? Jag ska under 8 avsnitt träffa människor från olika religioner och trosuppfattningar som är lite mindre vilsna än vad jag är. Plattång har jag alltid med mig. Alltid. För att mitt hår, sover jag till exempel med blött hår, då blir det ju troll. Alltså Ronny Rövardotter typ. Blir inte en rolig syn. Så det har jag alltid med mig. Annars har jag väl med mig typ trosor. Alltid. Ja, nu ska ni få lite mer info om mig. Jag har skådespelat en del. Ni kanske känner igen min röst från radioprogrammet 22 kvadrat i P3 som jag gjorde med mina bästa vänner William Spets och Campus Näsvold. Nej, det här är ju skitbart. Varför ska du vara Lucia egentligen? Varför ska du vara det? Snälla ni, vi kom överens om att vi skulle ha ett modernt Lucia-tåg. Jag är brun och jag är man. 2017. Ja, modernt 2017. Nej. Modernt 2017, absolut. Men kan inte jag som i alla fall har blont hår är arisk? Jag har väl också blont hår? Fast hår, det är mer fettstryk på det här. Men det är väl inte alls fett? Nu gör vi det här, det känns väldigt bra för mig det här. Kan inte du vara... Du, om du säger åt mig att vara pepparkaksgubbe, då bryter jag ihop. För att jag föddes som pepparkaksgubbe. Jag har varit det i 21 år, nu räcker det. Då kan du den rollen. Ja, jag har rollen som Lucia. Rör inte den där, snälla. Kan inte ni... Jag har också gjort rörligt, både tv och kortare humorsketcher. Typ den här busringningen. Djurskyddet Sverige, Sara. Hejsan, jag har tagit in 13 vildhundar. Tagit in, hur menar du då? Ja, alltså hemma hos mig. Jag har dem hemma hos mig. Ja. Jag såg dem stå utanför affären liksom. Och då tog jag in dem till mig. Och så sen har jag tagit in, jag tror 10 kråkor. Alltså kråkor är ju vilda djur. Ja. Och de får man inte liksom ta in sådär. Ja, men jag vill ju hjälpa dem. Ja. För de sätter ju i halsen så här tuggummi och sånt. Jag är uppvuxen i Umeå med både sekulär och kristen släkt. Och de, alltså den kristna delen av släkten, gick till kyrkan då och då, bad kvällsbön ibland och under jularna kunde min farfar läsa högt ur Bibeln. Men ju äldre jag blev, desto mindre plats tog religion i mitt liv. Sverige är ju unik på det sättet. Vi är ju ett av världens mest sekulära länder. Men samtidigt konsumerar vi svenskar asmycket amerikansk kultur som är proppfylld med referenser till en gud. These celebrities all have faith. You believe in the Lord? Yes, I do. Namaste. My name's Orlando. But I was raised a Buddhist,
and I actively practice my faith from childhood. Gal Gadot is the kick-ass Jewish superhero we've been waiting for. And so I don't think there's anything in the Bible that says you can't be a rock and roller. Heck no. So you choose to have faith? Yeah. Allah doesn't need him. He needs Allah. My first loyalty, my first obligation is to Allah. För mindre än 6 månader sedan dog min älskade mormor. Under delar av min uppväxt bodde hon hemma hos oss. Jag tror det gjorde att vi blev väldigt nära. Hon har alltid varit mer som en kompis än en mormor. Hon var så stark, ungdomlig och uppmuntrade mig att satsa på musiken. Jag trodde typ inte att hon kunde dö. Men så blev hon sjuk. Väldigt sjuk. Processen var snabb och en dag satt hela familjen vid hennes sjukhussäng och vakade. Jag höll hennes hand. Hon var medvetslös och kämpade mot döden. Timmarna gick. Sjukhusdoften trängde in i kläderna och vi turades om att gråta. Men tiden gick och inget hände. Stämningen i rummet förändrades. Allt kändes nästan som vanligt igen. Vi skrattade, pratade om saker som inte rörde sjukdom eller död. Men så plötsligt kände jag hur kall min mormors hand var. Mitt i det vanliga så gick hon vidare. Fast jag liksom inte var klar med henne. Jag behöver henne fortfarande. Sen dess har döden skrämt mig. Jag känner mig typ paralyserad av tanken att vi alla bara ska dö en dag. Och att allt det här då bara inte betyder något. Jag hamnade i en existentiell kris. Okej, nu måste jag i alla fall packa färdigt. Men alltså, jag vet liksom inte ens vad man ska ha på sig i... Alltså, om man ska ha liksom någon speciell dresscode med vissa. Det känns som att kan man alltså klä sig hur man vill, eller? När jag träffar någon som är buddhist så vet jag inte vad jag ska ha på mig. Jag vet inte vad jag ska ha på mig i något sammanhang mer än det jag brukar ha på mig till vardags. Jag tänker att de får ta mig för den jag är. Om det inte är något specifikt att jag måste. Det vet inte jag något om. Kanske man måste ta reda på. Jag har inte så bra koll. Men jag tänker typ, tisha och jeans. Typ. Jag slänger väl ner allt möjligt här så får man väl välja och vraka på plats kanske. Jag har en orimligt stor väska. Nu är jag i taxin på väg till Arlanda. Ja, jag kan liksom inte se mig själv tro på något. Men samtidigt så vill jag ju tro för jag är så förbannat rädd för döden och allt vad det är. Alltså hela mitt liv kretsar kring det. Och det hade ju varit jävligt skönt att hitta ett svar och ett sammanhang som gör att jag kan slappna av i det och typ lita på att allt kommer att ordna sig typ. Eller jag blir så jävla avundsjuk på de som har en tro. Där borta kommer de tycka att jag är konstig för att jag inte tror. Men här i Sverige känns det som att alla kommer tycka jag är konstig för att jag ens överväger det. Det är ju skitläskigt. Jag känner mig fjantig, men jo, jätte. Yes, här står man absolut mitt på Arlanda terminal 5 och storgråter. Jävligt tragiskt som jag får säga det själv. Men det här ämnet känns nervöst för mig. Tro är ju så personligt och laddar för så många människor. Jag är både rädd för att säga och göra fel. Jag hade inte planerat att bryta ihop. Det läskigaste är att folk ska få en annan bild av mig, typ jättefjantigt. Eller typ tycka att jag är konstig. Jag hade svårt att sova i natt. Jag tyckte det var jobbigare än vad jag hade trott att det skulle vara. Och det var också så här att det var väldigt främmande igår också att prata så högt och öppet om vissa saker som jag typ inte var beredd på. Men jag vet inte, jag har bara känt att det är någonting som bara bubblar typ i mig. Och jag vet inte, jag är en väldigt känslig person men jag brukar inte gråta så här, alltså mycket liksom. Gud, ropar de upp nu? Måste vi gå? Ja, får vi göra det. Okej, men varför just Los Angeles tänker ni? Ja, USA är ju på alla sätt mer religiöst än Sverige. Och i LA finns en tradition av öppenhet inför olika typer av andlighet. Kanske på gott och ont.
Los Angeles är oftast både först med att omfamna en ny, trendig, andlig praktik och har varit en plats där ett flertal sekter bildats. Jag har varit i Los Angeles 2 gånger innan och jag skulle nog kanske säga att det är min favoritplats på hela jorden. För mig är det en plats där jag till 100% kan vara jag. De flesta andra kanske förknippar LA med kändisar, drömmar, weed, sekter och typ alla filmer som någonsin gjorts. No, I am your father. I'm Batman. I'm Spartacus! Bond. James Bond. Hello. Och sen såklart andlighet. Say Bible. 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 You can't Bible that. Här kommer en faktaruta. Los Angeles är USAs näst största stad och här bor människor från hela världen. Staden kallas ofta för drömmarnas stad eftersom många kommer hit för att lyckas inom musik, konst och kanske framförallt film. Okay, so you have decided to be an actor. Och kanske är det stadens höga konstnärliga densitet som gör att människor är mer sökande efter andlighet just här. För även om katolicism är den största religionen så finns i princip världens alla trossamfund samlade här. Slut på faktaruta. Ja, idag ska jag träffa Kashi för första gången, eller Kashmir som han heter. Nu har jag landat och tagit mig till huset jag hyr i Venice. Det är en jättefin stadsdel nära vattnet i Hollywood. Och det känns ju lite nervöst eftersom att han är den personen som jag ska typ ha mest kontakt med genom programmets gång. Han kommer ju liksom vara återkommande. Jag ska liksom diskutera med honom allt jag gör. Så det känns så viktigt att vi klickar. Och alltså jag blir så här orolig att jag inte ska komma ut ur fulla rätt. Alltså i min personlighet för att jag inte riktigt har kommit in i engelskan tycker jag än. Det kanske lossnar efter ett tag. Kanske en kompis. Han möter upp mig utanför det superfina olivgröna hus jag hyrt. Kanske är några år yngre än mig, men känns mycket äldre. Han kommer emot mig på den blomkantade uppfarten, klädd i svarta badshorts, badtofflor och en vit t-shirt med sanskrit-tecken. Ni vet skriftspråket man använder i Indien, eller om man gör extremt mycket yoga. Okay. Kanske det ska tydligen vara väldigt spiritually connected, som man säger. Och ska hjälpa mig att fatta allt här i LA. Lite som en andlig guide. How are you? I'm good, how are you? Nice Get a hug. Nice to finally meet you. Yeah, finally. Yeah. Well, Yeah. Kashi, who are you? I was born and raised in Los Angeles, and it's a great city to grow up in because there's so many cultures and there's just so many things you can do. It's just it was definitely influential on how I was raised, and just being able to have access to so many things and meeting so many different types of people from different religious backgrounds, from different, like ethnic backgrounds, and just learning to respect everyone. It's the perfect city to learn that. Yeah, it's the perfect place to like explore who you are, and I feel like I can be whoever I want to be here. It's the perfect place to express yourself. Los Angeles är till ytan en enorm stad, nästan helt utan kollektivtrafik. Så vanligaste sättet att ta sig runt på är att köra. Vi är hungriga och sätter oss i min hyrbil för att köpa något att äta. Frozen. So not this one, but the next one. This one. Turn left into that one. Yeah. I can't have milkshakes because I'm lactose intolerant. Oh no. But not extreme. It's weird. I can have cheese. It's like it's really specific. Like I can't have. Not milk. Yeah. But you should try if you want a milkshake. I love milkshake. Hamburgerkedjan vi besöker har nästan kultstatus här i LA. Vi beställer drive-thru, något som Kashi menar är extra mycket i LA. Hello. How are you? I'm good. Could you have 2 number 2s? You got it. Both with animal style fries. Yes, sir. And then can we also get what flavors of shakes do you have? For the shakes, we have vanilla, chocolate, and strawberry, and you can mix it all together, mix and match as you like. We also have the Neapolitan shake if you like. I'll have it all. The mix. We'll have it mixed, the Neapolitan. Neapolitan? Just one?
Yeah, just one. Okay. Just one. And for the other drink, what would you like? Can I get a lemonade? Lemonade, you got it. Would you like a straw? No, thank you. No straw? Okay. All right, I'm sorry. Would you like onions for the burgers? You want onions? Yes, please. On both? You got it. Okay, so I have 2 cheeseburgers with onion, 2 animal fries, a lemonade with no straw, and a Neapolitan shake. Yes. Would you like a straw for the Neapolitan shake? No, I'm fine. No straw either? Okay. And sorry, last question. Will this be to eat in the car? Yes, for the car. Okay. Have a nice day, guys. Thank you. You too. Thank you. Hi. I'm 2 good, how are you? cheeseburgers, 2 animal fries, pink lemonade, and Neapolitan shake? Yes. $19.93, please. Thank you. Can you let us to keep your car clean? Yeah, thank you. Here's your card and receipt. Your food will be ready the next window. Thank you. Mycket i liv verkar kretsa kring andlighet. På vägen till hamburgerkedjan åkte vi förbi oräkneliga kyrkor, synagogor, yoga- och meditationscenter. Dessutom har den till synes helt vanliga amerikanska hamburgerkedjan vi besöker gömda bibelverser på läskmuggarna, hamburgerpappret och servetterna. Yeah, no, it's like on the packaging and stuff, and like on the wrappers, they got a little bit of like some hints and Easter eggs towards like religion, like there's Bible verse names, like John, like 3:20 or whatever, and whatever it is. Yeah, I don't read the Bible, but I think I definitely know like that's what they're leaning towards. So it's mostly Christianity. Yeah, and I don't think it's emphasized too much because a lot of people don't even know about that, but I think and also just the following behind it can metaphorically look like it's a religion because it's like so many people are so obsessed with it. Yeah. Jag och Kashi parkerar bilen för att smaka på den här programseriens första religion, hamburgaren. No, I've never tasted anything like this because milkshakes in Sweden, I feel like it's a lot more watery. Yeah, like they're just like, here's like some milk. Yeah, here's some cream in it. Yeah, we shook this. Yeah. Milkshake, yeah. Yeah, for real. But yeah, no, this they got it down. Yeah, I mean, is there like anything specific you're nervous about for this journey? Like, is that? Well, I'm nervous, like, since it's such a sensitive topic. I'm just, like, constantly battle between the thoughts of that I want to believe. Just think of my relatives that have passed away, and it feels easier for me to think that it's something else happens after this life. But I'm not sure if that's what I believe or if it's just something that I want to believe very bad, you know? Like, you know, the whole sense of like the stereotypical idea of when I tell someone I believe in like God, they think, oh, you believe in a dude that like shoots people with lightning and like, you know, when they sin and like, it's just kind of like this idea. In my opinion, there's a lot of people that assume God is only there to do great things. Yeah. Like when people see these tragedies that have happened recently around the world, and you're looking at it and you're like, oh, if there's a God, why would he let that happen? Yeah. But who's to say God is the person that only determines that good things happen? Yeah. And I feel like so many people get caught up in that, like, oh, I'm going to pray to God because I need more money. Like, but I feel like around it, if you look at nature and like from my perspective, God is within everything and all the plants and everything, and it's like it's fascinating to me because there is a scientific explanation. Yeah. But it ends from the human perspective. That's our perception of it. Yeah. Like we label everything. We label all the types of trees, and we've decided like this is named that animal's named this, and it's like, that puts us at peace. Yeah. But why? Like, what's the reason behind, like, you know? Yeah, that's what I struggle with. Yeah. I'm such a control freak because that's what freaks me out about death and Earth, and I get like existential like anxiety all the time because I can find myself lying in bed 2 a.m. and like, what is space?
what am I made of? Why am I here? How could I be made? How can we reproduce? Yeah, no, I do that too. Like I think I do the same thing, and it's like I'll just stay up for hours just thinking. It is a huge topic. It is a massive thing to take on, and it's not like just because I was born into it doesn't make it any smaller. No. It forever and always will be a sensitive topic because it's so specific to like everyone. Like everyone has their own views and their own little quirks. Everyone's different, even if you're in the same religion, the same group. Yeah. You all have your different perception of what you practice. När Kashi pratar leker jag med tanke på hur det vore för mig att tro på något. Kanske skulle det vara ett sätt att lindra min ångest och rädsla på. Han får det låta så enkelt och självklart. Och ändå ta tanke på att just jag skulle utöva andlighet fortfarande är emot för mig. En personlig tro brukar gå ut på 3 saker. Belonging, believing och behaving. Belonging innebär att tillhöra en viss religiös grupp eller sammanhang. Och det är jag helt ärligt skittaggad på. Tycker det verkar asmysigt att göra religiösa grejer med andra. Believing innebär att man tror på en högre makt. Om jag ska gå med på det så måste jag typ få konkreta bevis. Jag vill typ se Jesus, prata med Shiva eller få en uppenbarelse av Allah. Det sista av de 3 benen är behaving, vilket är praktikerna som utförs i religionen. Typ sjunga en psalm, göra yoga eller följa vissa regler. Det känns inte riktigt heller som min grej. Jag blir alltid så självmedveten och känner mig töntig. Like in your opinion, do you know what like would convince you? I have a hard time thinking that I would just just change my mind around things when I don't have proof. You know, I need to have proof. Like, how do you? I that's why I envy people that believe. I'm just questioning everything. Exactly, and the thing is that you, like in my opinion, I think there's nothing wrong with you. You should still stick to your true beliefs of like, okay, there's a scientific explanation for this. Yeah. And I'm the same way. Like I enjoy like finding scientific explanations, but for me, there's 2 sides to the coin. Don't think of it as you're switching. You're gonna drop the science. I'm gonna go full blown faith. You don't have to do that. I'm saying is look at it from all perspectives. Look at it from like, and I feel like it would be helpful for you to see the scientific side, but also see the beauty in it just existing. I just feel like it's hard to be such an anxious person. It's just a waste of time. So I just if it could make me a calmer person, if anything can make me a calmer person, I don't even know what it is, but you know, I'm just trying to be open. Jag och Kashi skiljs åt för idag, men bestämmer oss för att höras redan imorgon igen. Hej, nu så har jag precis kommit hem till rummet, till huset som jag bor i. Jag är väldigt jetlaggad, känner jag. Jag känner mig typ berusad för att jag är så trött. Det har varit ett turbulent dygn, måste jag säga. Jag hade ju breakdown på Arlanda. Nervous breakdown, måste jag säga. Det var, alltså jag fattar inte ens varför. Alltså om någon skulle fråga mig varför började du gråta, då hade jag inte kunnat svara på varför, för att det kom bara tårar. Alltså jag upplevde typ några gånger i mitt liv att det blivit så. Att jag inte ens vet varför, och det har bara kommit alltså hur mycket tårar som helst. Det var liksom inte snyft, utan det var liksom stor gråt. Och jag tror det var en blandning mellan liksom nervositet. Det känns som en liksom stor grej att göra, och liksom jag måste vara sårbar i mig själv och försöka vara öppen. Och jag vill inte trampa snett, och jag vill att folk ska förstå mig. Och jag är rädd för vad de ska tycka om mig, de personerna som jag ska träffa, och jag är rädd för vad folk hemma ska tycka. Alltså det var så mycket, tror jag. Så jag har träffat Kashi för första gången, han som jag ska hänga med lite här. Och det var jättehärligt, vi klickade jättebra. Och det var ju skönt, det hade varit jobbigt om vi inte hade klickat alls. Nej, men jag känner mig stärkt av honom, för han var så här, ja, så länge du är ärlig och öppen och sårbar och vågar säga exakt vad du känner och inte dömer dem, så kommer de inte döma dig heller. Och då kändes det bättre faktiskt. Men allt kommer nog bli bra. Men nu måste jag verkligen sova, för jag vet inte vad jag säger längre. Du har just hört Preach med Linda Ulfhjelm. Preach är en produktion från UR av Nanna Olasdotter Hallberg,
Daniel Persson Mora, Ludvig Widman, Tove Jonstoy, Karin Winter och Martina Magorin Borg. Det här var ett program från UR. Du hittar fler på UR Play.